Lolo, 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 la mat. Sverige, USA, Turkiet. Jag känner mig som att jag är från Turkiet för att min bonuspappa som kom in i mitt liv när jag bara var några månader, han var från Turkiet. Så hans kultur är en av dem, eller var liksom den första som var icke-svensk som jag då är uppväxt med. Det har betytt väldigt mycket att ha någon i mitt liv som, med tanke på att min mamma är blond och blåögd liksom, och särsvensk. Och det har varit väldigt viktigt för mig att ha en person som jag, som också var någon annanstans ifrån. Så att jag var inte utanför, utan jag hade honom. Till mig var han bara babba.